Hej! Nu är det dags för oss att önska alla våra följare och tittare ett riktigt, riktigt gott nytt år. Det gör vi med att visa en film som Bengt Christensson spelade in åren kring millennieskiftet. En film som visar en del av Bollebygds förändring. Modernisering kanske. Filmen är nästan en timme lång, så vi har valt att dela upp den i fyra delar. Vi börjar idag den 30 december 2023 med första avsnittet och avslutar med fjärde avsnittet den 2 januari 2024. Men innan vi visar er filmen, första delen, så ska vi hälsa på hemma hos Bengt Christensson. Då har vi hamnat hos Bengt vid ditt redigeringsbord. Ja, just det. Det var här du har knoppat ihop filmen. Det redigerade man filmen på den tiden, ja. När kom du att tänka på att du skulle dokumentera millennieskiftet? Det var i mitten på 90-talet ungefär. Då tänkte jag som så att det kanske är läge att göra ett ryck, så att säga. Det händer ju lite grejer. Ja. Ta vara på det och för att de som så småningom kommer efter oss får veta vad som hände då. Ja. Och sen, ja, nej men mitten på 90-talet ungefär. Mm. Jag började att filma det här 96 började jag och slutade 2002. Ja. Vilken teknik använde du då? Ja, det var ju fortfarande band på den tiden. Det var ju det sista bandformatet, DV. Mm. Digital video och sen blev det ju fasta minnen. Mm. Så jag menar kamerorna idag, det finns inga band längre och massa mekanik och små tornhuvuden som far omkring och sådär. Det var ju bara stöka till det, så det är mycket säkrare nu. Ja. Det var tyngre prylar och det var mycket att släpa på, men att okej, det blev ju filmen då. Ja. Du tillhör de personerna, vad jag vet, som var tidig med det här videomediet. Ja, tyvärr. Det var dyrt. Det var dyrt på den tiden, ja. Ja, det var det. Ja, det var, man ska inte vara först. Nej. Man ska vänta lite grann. Men att, det är klart, ja, man är ju så funtad i huvudet tyvärr. Så att man ska ha det senaste och det bästa. Och så. Ja, och du var en av männen bakom Borås Tidnings tidiga lokal-tv-satsning. Jajamän, ja visst, jo. Jag var anställd på Borås Tidning faktiskt och den, så småningom heter den ju Net Video. Ja, där. Just det. Och då på den tiden så var det ju inte tillåtet med reklam i tv överhuvudtaget. Nej. Utan det fick ju skötas på annat sätt, alltså fick ju Borås Tidning pröjsa detta. Ja. Och de bestämde att det skulle vara en provperiod på 10 veckor. Ja. Så vi var fyra man, kan vi säga. Fyra man, ja. Och så var det en tjej där. Hon var väl mest med och gick och köpte korv och bröd till oss när vi höll på att svälta ihjäl när vi var ute, va? Ja. Men vi körde faktiskt alltså 6 dagar i veckan ett entimmesprogram. Ja. Varje dag, 6 dagar i veckan. Och så körde vi en repris på söndagen då. Så att det var ingen som fattade hur vi kunde det, men att vi slet. Det förstår jag. Det var liksom inte gå hem klockan 4, kan man ju säga. Nej, nej. Men att det var en lärorik period och det var ju ännu tyngre prylar då. Mm. Det var ett annat bandformat och rörkameror som drog en massa ström. Aha, ja. Då fick du ha batteripack som du knappt orkar lyfta. Nej, precis. Ja, herregud. Men att det blev väl uppskattat och det var ju kabel-tv på den tiden. Mm. Mm. Så signalen gick ju i en koaxialkabel. Och den första sändningen vi gjorde, den gick ifrån Televerket, hade någon lokal runt Stora torget någonstans där nere. Och så hade ju de dratt en kabel upp till Norrmalm. Ja. Till en kåk med 12 lägenheter i. Så det var den första sändningen som vi gick ut. Det var liksom en provsändning innan vi drog igång riktigt, va? Ja. Så att, men det funkar ju. Sen gick det i bostäders hus eller? Ja, det var någonting sånt där. Jag minns faktiskt inte det, ärligt talat. Och jag var inte engagerad i det, hur Televerket drog sina kablar. Men det växte ju ganska snabbt. Så det var ju ganska många faktiskt som såg de här programmen då. Ja, ja och där la du grunden kanske. Och sen kör du egen firma i många år med detta också.
Bland annat får man säga. Jag har kört den här filmen nu. Jag har ju inte hållit på med video hela tiden. Det har varit lite maskinkonstruktioner. Det har varit lite annat grejs. Nu på gamla dagar så kör jag lite på tomgång. Ja, kan man ju säga. Ja, men lite små byggen av lite tekniska pryttlar och sådär. Ja. Men jag har haft firman i över 35 år. Ja. Om vi går tillbaka till den här dokumentationen av Bollebygd cirka 2000. Det var det vi skulle prata om. Ja, det var en liten utsvävning. Ja, det var en liten parentes. Men det kan ju vara roligt med lite bakgrund också. Ja, ja. Du filmade i 6 år och tog ni fram särskild musik för den här filmen? Ja, just det. Det var en kille som jobbade här. Hans hustru var ju rätt så bra på det där med att knåpa ihop musik. Ja. Det är ju viktigt det, men man kan inte bara sno musik. Det, nej, det kan farligt. Bära åt skogen ordentligt om man blir påkommen. Så att det är ju köpt musik. Ja, ja. Och så jobbade du ihop med en speaker också då? Ja, just det. Ja. Det var ju Claes Hylander då som pratade. Du vet, jag har ju en sån konstig dialekt, va? Så det går inte att använda mig till sånt. Det går inte. Nej. Vi ska vara rädda om dialekterna har vi sagt. Okej. Men det är för sent nu. Men tillsammans så blev det här en otroligt bra produkt. Ja, tack för det. Och nu tycker jag att Bollebygdsborna ska få se ett första avsnitt av det här. Sen kommer det ett avsnitt per dag. Men vi passerar nyåret. Ja, ja. Vad tror du om det? Ja, men det blir nog bra. Det blir nog bra. Så annars hinner de inte bli uttråkade helt. Nej, det tror jag inte. Jag tror att många kommer sätta värde på det. Ja, kanske. Ja. Tack så bra. Tack du. För de allra flesta människor är väl Bollebygd något man åker förbi utan att reflektera särskilt mycket på vad man egentligen är någonstans här i världen. Man vet förmodligen inte att vi har ett av Europas bästa vatten i våra kranar, och där de sa i TV att vi lever längst i Sverige, ja, det har de redan glömt. Men där bakom all grönska finns en idyll som få kan ana. Där lever folk som de alltid har gjort, och inget nytt har hänt. Fiskhandlaren säljer sin fisk och Gördis går ut med hunden. Ica Persson ser om sina skyltar. Ibland hettar det till ordentligt och fasaden färgas svart. Så plötsligt ser man det strikt på backen. Tecken på att något är på gång. Det kan gå åratal utan något händer, men så en dag, då händer allt på en gång. Vad gör de? River de sönder hela vägen? Hela den gamla bagarbacken försvinner. Den fylls helt enkelt ut med en gammal betongväg.
Inte ens den gamla bron vid Tingkullen får vara i fred. Nya EU-normer kräver riktiga doningar. Broar som tål den nya tidens trafik. Det är alltid stökigt i byn. Det kan vara riktigt fridfullt också. Man kan nog enas om att Bollebygds själ bor någonstans i trakten av kyrkan. Måtte den inte förstöras av höghus eller affärscentra. Det går ju att stöka till det i byn utan att riva upp gator. Lions är rätt bra på att stöka till det och hitta på diverse upptag. Ja, så jag håller på med bol. Bollebol. Ja. Säljer du kulor också, eller? Ja, det gör jag. Jag har gott om bokerna. Boken, ja. Den säljer jag också. Det är det sista utdraget från Bollebygds historia som har kommit ut nu. Och den lär väl inte komma någon mer sedan, efter den här tiden. Men det är historik från 1800-tals början och fram till våran skoltid ungefär. Här kommer i alla fall en säk vinnare. Nej, det är inte säkert. Det är för någon. Han kan hjälpa dig. Det är Anka 920.
Det är Route 66 som får åka iväg. Jo, så var det ju det med rondeller. Rondellen som byggdes två gånger på en gång. Först en liten efter ritning och sen en större som fungerar. Låt mig så avslutningsvis tacka alla från kommunen och entreprenören som har varit inblandade i de här projekten som vi genomför. Invigning med att klippa band och blåsa fanfar. Ja, vissa saker invigs, andra avslutas. Institutionen Särnmarks korvkiosk till exempel. Jo, den här korvkiosken, den är faktiskt kult, så den borde faktiskt EU se till att de skyddar för evighet. Kön denna sorgliga kväll var över en timme lång. Är det härligt? Ja, är det inte gravöl ikväll då? Nej, för vi kan. Inte på den där kärringen. Detta är en kulturgärning som går i graven idag. Ja, du har varit i 40, över 40 år nu va? Ja, men 43 vet du. 43 år, ja. Ja, det var det i oktober. Oktober var det 43 år. Vad är det som är här? Jag har lite av mos och så har börjat på den. Lite, nu får du ta mycket mos. Ja, så har jag det. Ska vara en sån stor bricka här. Så tar vi en halv dessert. Ja, en halv. Ja, vi tar det då. Ja, visar man tänkt att ta den sista korven och sen att det gick åt helgud alltihop. Men sånt är livet. Vi får försöka hitta något annat ställe, men det blir svårt. Det blir omöjligt. Ja, det blir det. Det är sorg i hjärtat. Ja, det är det. Ja. Och den senapen som var så god. Ja. Ja. Och räkmajonesen. Så är det. Ja. Som om det inte vore nog med elände. Vi hade översvämning också. Den 16 december år 2000 såg det ut så här. Mera elände. Bensinpriset slog i taket. För första gången i Sveriges historia, så även i Bollebygds historia, nådde bensinpriset 10-kronorsnivån. De som tillverkar pumparna hade i alla fall inte räknat med priser över 9,99. Så fick det bli. Rakt över. Kursen, för den har gått upp. Har du fått de höja bensinpriset? Så var det någon som sa att det är tur att vi inte har euro nu, för det har gått upp en krona till. Det skiljer ju en krona där.